Den väg till Helsingfors med tåget nu ska föra ner till Valencia ett år. Skål! Vi ska se nu. Nu ska vi ta Metro Business Jet och ha varsin biljett. Jag och Jontonen vet ju inte riktigt vart vi ska ännu heller, så jag tror vi får forska på vägen så att säga. Måste hämta ut nycklarna 4 då idag till kontoret deras, och så stod adressen till vår lägenhet där om vi stod utan adress till kontoret, så lite galet. Nu har vi gått till lägenheten med grejerna, så det ska försöka få ett annat variety. Det är på flygplatsen. Men ja, jag kanske låter lite nedstämd då. Det var inte riktigt som vi förväntade oss det lägenheten, så vi är lite tudelade om vad vi ska göra med det och vad vi kan göra. Mycket hänger nog på Uniplace, så att hon är skötad det här om vi säger till. Oj, Vitto, det är nästan för stort. En sallad före. Oh yes, oh yes. Nå ja, nu har vi ätit färdigt här och man blev nog jävla mätt. Faktiskt får det bra betyg och helt trevligt pris också. Är vi på väg tillbaks med, ska vi säga, skarpa steg. Det är lite motigt nu faktiskt. Vi kom hit idag så är det nästan de pisslägenhet. Vi har fått då. Så vi ska se hur vi rejdar uppe, men kommer ta hotell nu. Säkert 2 första nätren i alla fall. Vart en ölpaus här nu. Nu har vi tömt lägenheten på grejer. Så du var inte någon där så vi kunde filma och fota lite hur disgusting det var. Gick ett kvarter bort och ses ner och kollade hotell för i natt och sådär. Passa på att titta en öl för lugnnerven. Så det jobbar vi på ikväll. Man ska kunna ha sämre arbetsplats, men man ska kunna ha bättre arbetssysslor. Det är där vi ska jobba med ikväll. Men så det var det. Inte nu ska vi ha nyligen. Ska vi bara knappa på till det Happy Erasmus och se om det är där nå, fast det är söndag. Knappast är det, men jag vet att kontoret vi hämtar nycklar från och betala igår. Men det är nog stängd idag. Vi hade nog räknat med så. Men ja, nu har vi fått 2 potentiella tips av det här. Resa Patagona, Patagona. Så nu ska vi få se till det här vad de säger till oss. Vart lite motigt igen nu. Det fanns fler ställen som ett livet, så det här vi var till så var som ett färdigbyggd ännu. Men det är annat då som vi hittade som nästa, så var ju typ där vi var. Så nu har vi som bara 5 kilometer transportera oss i onödan lite. Än så länge vi utan resultat nytt boende på Hevisi. Vi var ju till 3 ställen, men vi slapp bara in till 1 av dem och till att vara riktig personal bort, att det var bara inhoppat här något som kunde inte säga något. Då är det skarpt läge. Vi ska till The Happy Erasmus officen där vi hämtar ut nycklarna och ser om vi får tillbaka såna cash och rejda upp det här nu, för är vi som under all kritik är det. Man kände sig Jontonen lite som det i filmen Rocky nu. His whole life was a million to one shot. Ja, känns som det är dags för en statusuppdatering här. Vi ska ju på ett möte och sex med den här landlorden och diskutera. Vi skulle vilja få avbrottet i kontraktet och så vidare, men skickade och 13 minuter före mötet ska att passa det om vi tar 20-30 istället. Det känns så jävla oprofessionellt allting. Aldrig på att det går där jag är. Men vi krigar på så länge går. Tänk på det. Det här kommer vår enda räddning. Yes, humör är lite bättre nu. Han verkar gå med på att det är bryt kontrakt att vi ska få tillbaks i alla fall en del av pengar. Så det låter som riktigt bra. Så vi har aldrig tyvan, imorgon får vi. Då tar vi vidare, sök vidare. Tredje hotellnatten för bin och så. Idag var det nog som hjälper. Det har varit skönt, men det ska nog vara ännu skönare till ett hem för sin tid gärna. Me sigue gustando tu cora. Las ganas que tengo de más. Nu ska vi
till Borgas, så att vi har just suttit på Borgas ställe och kollat det här examensarbetets kickoff. Så vi ska till Borgas och så lär han och det lär vara vårt sista hopp. Yes, nu hörni. Vi gick till sista stället för dagen. Det råkar vara nabbt och det mäklare. Real estate. Och så hade vi fått ett ledigt en apartment med 5 rum. Det hade tända listan last där som vi som första där. Får vi tid att skada direkt. Det såg nog så bra ut där och så. Så vi kommer ta det. Det var 2 nätter till på hotellet. Men förhoppningsvis får vi någon kontrakt idag till det nystället vi var skada igår. Men nu ska jag ses ner på terrassen på hotellet och jobb lite på datorn. Kommer man kunna ha SMB förstås. Nu ska jag gotta. Nu snackar vi som ett boende i för det här tid. Så jag kommer man ju inte om. Det här köksbordet ska bort. Och så håller vi på att fixa till Gärret oss nu. Säkringsskåp. Så har vi rymmen. Det här tar inte någon av oss. Det var dyrast, 450 i månaden. Samma med det här, 450 i månaden. Tar inte någon av oss heller. Filip och Robin har packat upp igen eftersom det saknas sängen i Peiras rym. Tills av ett idén natt i alla fall. Här har vi WC. Det. Och dusch. Till vänster så har vi till dusch. Och handfat. Wifi installerad just. Svänger vi till höger så har vi metro, rum nummer 3. Här har vi köket. Om vi tar det här rummet först, det är rum 4. Där tog Robin. Till här så kommer en balkong. Så jag tror att vi kommer att sitta ganska mycket. Och så här har vi Philips rum. Och så har vi ännu en allmän balkong här. Den är kanske lite stört, men den har som... Den har ju träck hela vägen utan så ser ut som det är. Och köket ser ut som det är ändå. Det är ganska ny köksinredning. Oh yes. Den ska vi ut första kvället och se vad Erasmus erbjuder. Varför ska man ens gå till Ollis då igår som... Nej, det är lite större än nytt och det här förstås. Det får ta jag.